Matchen såklart mot Malmö med uddamålsförlusten där, och de är ju många just de uddamålsförlusterna. Precis som Lindahl som sticker iväg också, får tillbaka bollen av Netabay. Och det där inlägget är bra! Klart bästa målchansen hittills i matchen. Kul match i matchen att följa. Davidsson har kastat långt. Här är nästa fina läge! Och nästa parad, den här gången av Ricardo Friedrich. Halli, Friedrich vänder ett par gånger. Till skottläge här! Och prickar ribban! Samma bana på bollen, och där har vi 1-0 för Kalmar. Och det är ju målskytten framför andra för KFF de senaste matcherna, Lars Sätra. Förbi Sätra, in på van den Hurk, och här är Ali. Ali! Alldeles fri, men vinkeln är ju dålig naturligtvis. Starkt ändå av Ricardo Friedrich. Han går också in i straffområdet nu. Här till Romario, till Netabay. Och returen löst för ett ögonblick innan den kan tas undan. Det. Göra mål, Helsingborg. Då kommer de åka lite till. Jönsson, 3-2 lägger här borta för Helsingborg. Alamari går omkull och det är straff för Helsingborg. Och Alamavi knyter näven och jublar upp mot klacken. Och det är ju ja, det är en jinxrisk. Ricardo Friedrich framför hemmaklacken på Olympia. Där går signalen från Pantic. Och där är målet från van den Hurk. Sätra vinner den duellen. Och det är det sista som händer i den här matchen, Larsen.